buss. Ja. En liten busstur idag. Det ser lite ut. Ja. Så det är en. Ja. Jag har varit lite också. Har gjort. Så tänkte jag, nej, nu tar jag en liten busstur då. Kanske ni också gör, ja. Vi ser mot trafiken. Ja. Ja, ja. Men så får ni ha det bra. Vi syns igen. Hej då.